Det här är Ecuador Rosslund, Abu Dhabi. Skönt att ni vill vara med oss här i solen. Vi kan säga att vi kör nästan live. Ja, nästan live. Nästan det är live. Som är en term kallas live on tape, ja. Tror jag har lärt mig. Att, ja, det är live on tape. Det finns inga tape längre. Nej, förstås. Men ändå det låter lite ballt. Live on tape. Live on tape. Men, så att det är live men ändå inte live. Det är framförallt inte superlive. Och om ni inte visste det innan så är det jag som är kvar. Och det är jag som är Lund. Den långa och skäggig. Du har fått lite, nästan lite halvskägg. Den skäggkampen vinner jag rätt lätt. Men han har inte låtit det växa här. Där är Mikael Ishak, välkommen hit ska du vara. Tack. Det är kul att du tar plats mellan oss. Du kan vara lugn. Det är inget farligt. Okej. Hur mår du? Väldigt bra. Kul att vara här va? Ja, väldigt kul. Vad är liksom skillnaden på U21 som du har varit med en hel del och A-landslaget? Även om det här bara är januari till nu. Jag vet, det är väldigt många spelare man känner till från U21-tiden, så det går inte riktigt att jämföra och sådär. Men det är väldigt bra tempo på träningarna och så. Och, det är väldigt många ledare här också. Så. Ja. Är de för många? Nej, men det är väldigt bra. Alltså, många ledare som man vet exakt vad man ska göra. Alla har en uppgift. De har ju till och med så många ledare så att de kan agera lite stasi där. Stasi-bevakaren sitter där bak och lyssnar in. Så gott de ledare har de. Ja, nej, men det är väldigt professionellt. Man märker att det här är A-landslaget. Ja. Man får säga så. Alltså det är skillnad någonstans. Det är inte bara... Det är ju klart vi är ju här också på ett annat sätt. Så är det inte bara jag och Lund utan mediapacket. Ja. Nej, men det är så faktiskt. Men alltså, träningsmässigt så här, det går inte riktigt att jämföra för att det riktiga landslaget är inte, alltså spelarna från det riktiga landslaget är inte här. Så det går inte att jämföra sådär. Men... Är Erik tuffare än vad Håkan Eriksson är? Alltså, båda har sin stil tror jag. Det går inte, man vill inte jämföra dem båda, men båda har sin taktik och sin spelplan och så vidare. Men... För annars kan jag tänka mig att du när det gäller träningar har under din, ja, du är väldigt ung men ändå en hyggligt lång proffskarriär redan, vant dig vid tuffa tag. För du gick ju direkt ifrån Assyriska till Köln i Tyskland. Yes. Alltså riktigt händiga, fina tyska svin som man vet hur det är i de omklädningsrum. Mm. Fick du känna av det? Ja, i början alltså det är klart det var tufft från att gå från Superettan till Köln, 52 000 på läktaren. Bara tre veckor innan spelade jag mot Queeding som var i Superettan, 350 personer var det. Ja. Och sen bara tre veckor senare var det 52 000. Från Queeding till, vem mötte ni i Köln? Vi hade hemma, jag tror vi mötte Wolfsburg. Ja, det gjorde ni, din debut i Wolfsburg, stämmer. Jag tror det var något, alltså det var otrolig skillnad, det är klart man märkte det direkt första passet så var det stenhårt och... Alltså, det är klart man inte var van med, man försökte bara vänja sig. Varje träning var en match för mig. Mm. För andra var det bara så vanlig träning. Man pratar ju ofta om att i Bundesliga är det kanske lite extra hårt på träning just eftersom man får väldigt mycket mer betalt om man startar. Att man har ju så mycket bonusar. Kände du av det? För det brukar ju inte alltid som de välkomnar nykomlingar. Nej, men så är det faktiskt. Jag ska inte säga hur bonusarna är och så vidare. Men det är klart det är mer fight om startplatsen. Det är inte så att de kommer välkomna dig in och bara typ här har du det och det här är det. Det är bara så, det måste jag ändå veta rent om så funkar det om man kommer in som ny spelare då man är lite nervös och tycker det är lite halvjobbigt och sådär såklart. Det är ju det naturligt. Är det någon som liksom leder in i omklädningsrummet och säger sitt här och är det ingen som kommer fram och säger hej välkommen hit? Jo, det är klart. Det är alltså, hej välkommen. Så här, det har alltid kaptenen sköter det där och de stora spelarna som var spelade då. Men på träningarna där är det inget hej, här har du bollen liksom. Där kör de på. Och det, sparkar de ner? Ja, det är klart man har blivit nersparkad. Men liksom för att markera? Jo, mittbackarna, jo det är klart. Men alltså, då var jag väldigt ung, nyfyllda 18. Så de tog hand om mig också, men på planen som sagt det finns inget skoj. Alltså, där kör de på. Men det är för att man ska hävdas, eller hur? Man ja, måste men, lära precis, sig att så det är det. Tuffa tag. Jag kommer ihåg att när jag spelade där i ett halvt år så plockade vi upp tre juniorspelare. Och Lukas Podolski hade sparkat ner alla tre. Fast de inte ens hade boll. Alltså de hade sparkat iväg bollen så kom han och körde på. Jag tror det måste vara ett sätt att markera. Så. Men varför var de på så? Liksom? Jag vet inte. Jag vet inte om... Alltså, om det hjälper en. För mig, alltså,
du ska inte behöva sparka ner mig för att jag ska förstå att det här är allvar. Det är så här, det räcker med att man spelar med de bästa, så förstår man ju det automatiskt. Men det är bara det som, alltså jag har hört att England skulle vara värre än Tyskland. Så. Ja, där är det också lika. Men det är, tyskarna är lite kända för att, som Olof är inne på, att det är så... Att det är så jävla hård konkurrens mellan spelarna för att de är olika. Och så man får det är så jävla mycket mer betalt när man spelar. Mm. Så att, vilket ju inte skapar den bästa lagkänslan. I Sverige delar man väl ofta bonus på hela lag. Och även om man sitter på bänken ska man känna sig delaktig. Så är det ju ofta inte i tysk. Hur var det när du växte upp då i Södertälje? Var det bara fotboll eller körde du mycket poker? Och, Nej, det var väldigt mycket fotboll. Ja. Vi hade en plan bara 5 meter där jag bor. Där var det fotboll hela tiden. Fotboll, fotboll, skola och sen tillbaka till fotbollen. Typ någon, mamma hade skickat någon kille som hade, skulle ropa när maten var klar. Så käkar man och sen tillbaka lika fort. Så, alltså det var... Skolböckerna låg lite vid sidan? Lite vid sidan, ja. Det gjorde det då. Men, nej, man fick ta det när det väl kom. Men du, vad är det ni syrianer har som gör att ni lyckas i så hög grad som ni har gjort till exempel i Sverige men säkert också i andra länder liksom, och inte minst inom fotboll och inte minst i Södertälje där det finns 2 stycken elitlag med syriansk bakgrund. Vad är det, liksom, vad är det som gör att ni lyckas så bra? Jag tror det är det mest för att man spelar fotboll hela tiden. Det är, alltså du, till exempel när jag växte upp då var det bara fotboll, det fanns inget annat. Det fanns inte, ja, men du ska försöka bli doktor eller du ska försöka bli... Det var bara fotboll, fotboll, fotboll. Det snackas hela tiden fotboll i Södertälje. Mm. Alltså, varje gång man är på stan, det enda du hör det är fotboll. Ibland kan det bli lite för mycket, men det var så vi växte upp. Det var hela tiden, match efter match, hela tiden på gatan. Hur blev du upptäckt av Köln? Jag menar, det känns ju inte som att kanske Bundesliga-klubbar alltid scoutar i Superettan. Nej. Kvidinga, syriska, liksom inte, kryllar inte av scouter. Nej, det var så att det var en tysk agent som hade tog kontakt med mig. Och så hade jag tackat nej, det låter inte seriöst, sa jag och så vidare. Och så efter hade han sagt, nej men jag ska be sportchefen ringa dig från Köln. Ja, låt honom ringa mig. Och så fick jag ett samtal där den här tyska agenten pratar med mig och säger att här har jag bredvid han sportchefen, Volker Finke heter han. Mm. Ja, pratade med mig hur han såg på mig och så vidare. Han ville att jag skulle komma ner och köra några tester. 4 dagar tror vi skulle köra några tester, hopptester och så vidare. Och jag frågade, är det provträning? Han bara, nej, det är bara några tester. Och egentligen tänkte jag, ja... Jag har inget egentligen, någonting att förlora. Gå ner dit, se vad det är, kolla läget. Så vi åkte ner dit, tränade faktiskt. Första var fotbollsträning. Så jag blev lite besviken. Pappa övertalade mig, nej men kom igen, du är ändå här, kör träningen. Och så gick det jättebra och så vidare. Och då hade jag ett bra snack med Ståle Solbacke också då. Och sen andra dagen var det ett test. Och så sa han, nej men vi avbryter där, vi har sett tillräckligt. Du får gå och vänta nu i rummet så förhandlar vi med den här agenten. Och det var via den vägen. Wow. Ja, det... Så du trodde du skulle åka och göra några fysiska tester och plötsligt så åkte du hem med ett kontrakt? Ja, så, alltså det hela gick väldigt, väldigt snabbt. Och sen efter så hade de en kille som tog in mig i ett rum och visade alla klipp där de hade scoutat mig och alla mina matcher från Assyriska. Så det kändes väldigt seriöst. Ja, vad häftigt. Ja. Sen fick ju sportchef och Solbacken, de fick ju gå så att då fick du på något sätt starta om. Du spelade ju väldigt mycket första halvan men Köln åkte ut och... Nej, det var precis så. Att när jag väl kom, då spelade jag väldigt mycket och var hur nöjd som helst. Och sen efter så blev sportchefen och tränaren sparkad, så som du säger. Och det hela gjorde det väldigt svårt för mig. Nya tränare kom in med nya spelare och putta oss åt sidan, vi som hade varit där. Och som blev köpta då från den sportchefen, eller från Stale också. Så vi blev puttade åt sidan och det var bara försöka kämpa till en spelplats när man kände att men... Han har inte ens koll på oss, då försökte jag ta en utlåning för att få speltid. Och sen hamnade du i Parma. Bland 350 andra. 350 andra spelare.
Den visste du inte om det? Visste du inte om det när du kom dit? Nej. Du visste inte det? Nej. Alltså det är ingen som sa det? Det är inte mitt jobb att veta vad en klubb har för spelare, hur de är. Det var egentligen... Men du visste inte ens om hur det fungerade? Nej. Det är liksom en utlåningskarusell. Nej. Du trodde du skulle spela för Parma, plötsligt var det bara utlån? Nej, jag trodde inte jag skulle spela för Parma. De hade, då hade de Cassano och, vad heter den andra form? Amauri hade de. Ja, så jag trodde inte att jag skulle komma in där och börja spela Serie A direkt. Planen var utlåning till Serie B. Ja, Cortone som du var yes. Och, men det hela är för mycket politik i Italien. Jag hade flera klubbar. Jag hade Latina, Crotone och flera andra Serie B-klubbar. Och så försökte de pusha mig åt Crotone. För att sen fick man veta att de har väldigt bra kontakt klubbarna emellan. Så det är mycket sånt i Italien. Och sen var man ju inte helt nöjd också att de har så många spelare. Och var det på något sätt utvecklande eller var det bara ett bortkastat år? Alltså, jag fick... Ja, jag ser det som ett bortkastat år om jag ska vara ärlig. Alltså jag spelar ju ändå i Serie B. Jag fick göra inhopp, spela. För sig mycket skadad också. Men jag ser inte det som ett väldigt bra år för mig. Jag kunde ha valt bättre. När du hörde, eller du var ju i Schweiz en sväng också i St. Gallen, eller hur? Men jag tänker mig, så när du hörde att din agent sa du... Det finns ett lag här som heter Rannas. Det ligger mitt ute på bystan i Jylland. Vad tänkte du då? Nej, alltså jag övervägde mina alternativ. Ja. Det fanns bättre alternativ. Jag ska inte säga att det var det bästa alternativet. Men jag vet inte, tränaren ringde mig, sportchefen var på mig. Och jag kunde inte liksom ta det här ett år till där jag inte spelar fotboll. Jag ville inte det. Nej. Så jag ville ha ett safe-kort liksom där. Nej, nu ska jag komma hem och Skandinavien känns som hemma och jag ska spela fotboll. Nu ska jag inte tänka på något annat, bara spela fotboll. Sen tänkte jag inte vart Randers ligger, vad har de för städer, hur det är jag bor där. Så jag fick bara gå på speltid. Nu i efterhand, jag tycker det var ändå alltså, väldigt lyckat. Jag får spela, göra mål. Och vad tänkte du när det var det första gången? Alltså när jag besökte staden. Ja, eller staden. Den är okej faktiskt, jag tycker den är okej. Alltså staden. Eller om man säger, ja, man får kalla den en stad. Den är okej, men du har 20-25 minuter till Aarhus som är väldigt fint. Ja. Så, nej, men helt okej. Det, och nu är det U21 EM du hoppas på att vara med. Det är liksom huvudmålet. Ja, det är det. Det är klart man vill spela. Det är en väldigt stor turnering där bara, vad är det, 7-8 lag som tar sig dit. Så det är otroligt svårt. Så, nej, det är klart man har som mål att komma med och få speltid och... Försöker jag göra så bra ifrån sig. Sitta och kolla på din feta kacka där. Jag kan inte släppa den. I Parma gav vi någonting. Eller är det tyska? Nej, den här var faktiskt från Köln-tiden. Ah, ja, okay. Så jag går bara neråt i min karriär nu. Så. Men du, något minne har du med dig i varje fall. Något minne får jag ha med mig. Och du har hunnit gifta dig också. Tysk fru? Yes, från Tyskland faktiskt. Men det var ju inte helt fel. Nej, jag sa aldrig att Tyskland var fel. Det är underbart land. Hur gammal är du? 93. Och du är gift alltså? Herregud. Seriös kille. Ja, ja. Satsa på honom fotbollsmässigt om han är gift i. Maten tänkte jag på. Kör hon sauerkraut? Nej, hon har lärt sig några syriska maträtter. Så det funkar perfekt. Lite blandat med svensk och tysk. Pratar du tyska hemma? Engelska, tyska, försöker lära lite svenska. Allt möjligt. Okej. En skön mix, helt enkelt. Det var det stort bröllop. Ja, syrianskt. Ja. Precis. Var det sådana kuvert? Vita kuvert. Jag var sådana bröllop. Ja. Jag ser de vita kuverten. Nej, det var väldigt fint bröllop. 300-400 personer var där. Så. Oj, herre. Många vita kuvert. Gånger minst 5000 spänn är det. Gånger minst 5000 spänn. Jag är ändå 21 år alltså. Ja. Och gift. Wow. Det är det där, Carl. Ja. Jag är inte du. Har aldrig varit gift. Nej, det är det jag menar. Ja, det är för sent för mig. Jag är så gammal. Tåget har gått. Det är tåget har redan gått. Jag är så gammal. Ja. Alla härligt. Det låter seriöst. Förhoppningsvis startar Finland. Ser så ut på träningen. Ja, det såg ut så. Men sen vet man inte. Men det kan bli lite ändringar och så. Men jag vet inte heller om det var startelvan. Okej. Okay. Startar jag? Ja. Ja, okej. Okay. Vi är nästan helt säkert. Nej, men jag hoppas det. Vi önskar dig lycka till. Det ska bli kul att följa din framtida karriär här i
Kanske om det nu blir fortsatt i danska ligan, men jag tror att det kanske blir. Men då har du något på gång, inget annat. Nej, jag, du kör ett år nu, håll nu. Ingen sån Tobias Gran hoppar runt. Och, ska du inte lista? Jo, vi har en lista också, vi ska komma till det. Sannolikt ett U21 också. Och din lista, jag bad dig plocka fram. Alltså nu, vi hade Johan Larsson här för några dagar sedan och då skulle han ta fram de tre bästa sakerna med Borås. Det var ju så himla tufft och han nämnde ju bara ställen som han gick ut och liksom röjde på. Ja, ett fika ställe. Ja, ett fika. Ja, men alltså jag kunde inte ta... Ja, där serveras det lite annat också. Jaha, okej. Okay. Ja, ja, jag och jag kunde inte ta de tre bästa sakerna med... Randers! Eller med Randers, ja. Så att eftersom du är anfallsspelare och du gillar fotboll, eller hur? Du, så har du, ska du få lov att plocka upp dina tre bästa forwards i världen som du känner. Och på tredje plats enligt Mikael Lischak, de tre bästa forwards som han har sett någonsin är på tredje plats. Vem då? På nutid, alltså jag vill inte säga... Ja, du, de du väljer. Du väljer själv. Nummer ett är Christian Ronaldo. Men du skulle börja med trean ju. Ja. Okej. Okay. Du skulle gått om den i nian ändå. Okej, okay, vi börjar med nummer ett. Christian Ronaldo. Okej. Okay. Paja hela listan. Ja. På andra plats. På andra plats. På plats. Zlatan Ibrahimovic. Nej, men det är klart. Vadå? Tycker ni inte han är ett? Jag tycker inte så att han är ett alltså. Nej, okej. Nej, han får vara två faktiskt. Och på tredje plats? Benzema. Typisk striker. Jag mål på varje. Nej, men du såg så här lite chockad. Nej, det är det här med bröllopet. Att du känner dig gift. Det har skakat om äcklar hela livet. Ja, det är lite skrämmande förstås. Men jag har lite syrianska kontakter så jag vet ju hur det är. Man vill ju ha de kuverten. De kuverten vill man ha, ja. Det är liksom, det är ju bättre än ett kontrakt i Randers, kan jag säga. Ja, 400-500 pers i Syrien. 300-400. Ja, det är ju ett litet bröllop. Där ramlade in. Ja, etta Ronaldo, tvåa Zlatan och trea Benzema. Ja, riktigt starkt. Det är lite realkänsla, jag tror det är lite real här också. Mm. Så Barcelona-fansen kommer att... koka dig. Ja, får de göra. Det får vi lämna. Ja. Kul att du vill komma hit. Lycka till framöver. Tack. Vi säger tack och hej. Ja, för den här gången, va? Eller hur? Ja, det är för den här gången. Abu Dhabi, Ekalåsenslund, Abu Dhabi. Denna måndag blev det sista programmet. Det är ju match som gäller när vi... kört detta live-tape. Vi hoppas att vi kommer tillbaka med Ekvarnors. Det vet man aldrig, men det var jävligt kul att köra. Kul att köra igen. Ha det bra, hej.